Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Marvel Spider-Man Miles Morales på PlayStation 5. Vi ska idag fortsätta med huvuduppdraget och den här gången så ska vi ta oss till Gemteatern för att se om vi kan hitta lite new form som Finn förhoppningsvis har gömt där. Men innan vi gör någonting annat så ska det köpas ny dräkt. Det här är, jag är så sjukt taggad på det här. Jag är inte mest taggad på att låsa upp och få köpa dräkterna. Jag har fixat fler poletter, gjorde lite off-cam, gjorde lite uppdrag. Och de uppdragen som jag gjort, det är de här felknapp. Det är vadå? Men herregud, kom igen nu. Miles, swipe, sådär. Det är de här brotten. Nu står det att det finns inga tillgängliga brott, det var konstigt. Men det är sådana brott. De här aktiviteterna, de har jag faktiskt sparat för de tänker jag att aktiviteter ska vi göra när vi spelar, helt enkelt. Men brott, de går fort att avsluta och de ger hyfsat med poletter. 3 poletter om jag gör allting korrekt. Tillbaka till det vi är här för. Dräkten. Jesus, vad håller jag på med? Jag är så taggad så jag dribblar bort mig själv. Jag har redan förutbestämt vilken dräkt vi ska köpa. Det kommer inte vara hemmagjorda dräkten. Den här ser på riktigt, den ser alldeles för tråkig ut. Det kommer inte vara den här animerade dräkten. Jag pratar för fort. Den animerade dräkten, det ska inte vara den. Det här ser ut som den dräkt som Miles Morales har i filmen Into the Spider-Verse. Animerat alltså, ja. Men inte den. Brooklyn Vision Academy uniform. Nej. Vi ska inte ha den heller. Även om jag diggar liksom hörlurarna och allt sånt där. Och ska vi ha den här slutdräkten? Nej, det ska vi inte alls ha. Jag tycker att det känns ganska tråkigt. Så därför ska vi köpa den här. Röd kåpdräkt. Den här känns inte tråkig. För den här känns lite grann som en ninja. Så vi köper den. Pango. Köpt, klart och betalt. Vill du byta ut bristmodulen? Spökslag. Fiender kan inte höra det här utslagningar när du är kamouflerad. Okej. Grejen är ju den att jag vet inte riktigt om jag vill... Okej, det vart en utrustad. Resistent på skada på avstånd. Kan inte höra det här utslagningar när du är kamouflerad. Okej. Alltså problemet med de här resten av bristmodulen är att de är så brutalt dyra. De är löjligt, löjligt dyra. Vilket gör att jag... Mina 14 kvarvarande poletter, så jag vill spara dem tills... om jag kanske måste köpa någon ny direkt. Direkten går före. Bristmoduler får vänta. Alltså kolla. Det är lite ninja av den här. Det är lite ninja av det här. Åh, tänk om den här hade varit svart med röda detaljer istället. Då hade det verkligen varit... Ninja time. Men ninja time, det är det faktiskt nu. Nu kör vi. Let's go. Sploink. If I could figure out what Finn's planning to do with the new form and take it from her, oh, it'll be a good day. Okej. Klippte den till cutscene redan där. Right, Genki. Underground are everywhere. Alltså, you might say they're overground? Jag gillar den här lilla flärpen som är på toppen. Påminner lite grann om Assassin's Creed. Eller påminner väldigt mycket om Assassin's Creed luvan. Oh my god, jag märkte inte det först nu. Det sprätter i kontrollen av elektriciteten. Nej, alltså det är så coolt. Okej, strömmen kan inte... Va? Slå ut generatorerna, okej. Alltså... Det är snipers. Vänta nu. Nu har vi flera. Vi har flera. Där har vi en. Där har vi en. På kartan ser det ut att vara 4 stycken på kartan. 4 generatorer. Men. Där har vi en sniper och där har vi en sniper. Och jag känner mig. Jag kan gå på det här. Det här är konstigt. Snipern ska vi ta det första vi gör. Plank. Hallå. Ja, det måste vara snabbare än så om du ska ta mig, din lilla rackare. Tröst. Ska jag försöka vara lite sneaky här? Oh, vänta nu. Om man gör mig osynlig och så tar en utslagning, för det var det jag fick. Och så tar det också. Så där. Jag var ju jättesneaky. Det var ju supersneakigt av mig.
Inte sniket, utan sneaky. Jag är inte sniken. Herregud. Är du okej? Okay? Så, klar. Nice. Alltså det här, jag börjar faktiskt mer och mer digga det här med kamoufleringen. Kamouflering är ju perfekt om man vill göra mycket såna där coola utslagningar. Om man vill jobba mer sneaky. Vill man vara sneaky, då kör man. Då kör man så. Jag gillar att vara sneaky. Whoops, okej. Whoops. Nu var ju inte jag speciellt jättesneaky där. Jag råkade typ trilla ner. Oh, Jesus. Vet du, smaka här. Allihopa. Alla får en chock. Du får en chock. Nej, du var chockad. Men jag tror att du fortfarande är ganska chockad. Du, kom hit. Ja, vi skickar iväg dig. Hej då. Oh, kolla cool graffiti. Vi ska ta den här. Du fick en massa med energi. Jag fick massor med energi. Dit ner ska vi nog ta oss. Jag tror det. Men här borde man kunna göra lite sneak grejer. Vi har en sniper på andra sidan. Han är säker. Då skulle vi kunna göra så här. Så, klonk. Whoops. Okej, okay, jag vet inte riktigt vad jag höll på med där. Men någonting gjorde i alla fall. Jag gjorde inte rätt i alla fall. Whoops. Aj. Jag blev osynlig och stickade ifrån. Jesus Christ. Vilken seg svingning det vart upp för trappen. Okej, vi provar där igen. Vi gör om och vi gör rätt. Så, nu behöver vi inte vara osynliga mer. Jag tror att den där snipern, det är nog dags för sniperdags. Säker. Så, bra. Vill vi ta han? Jag tror vi tar han. Klonk. Är någon kvar? Ja, en kvar. Hej på det. Du hann inte ens. Den här förmågan som jag har fått som gör att jag kan vara... Det tar längre tid innan de märker mig. Den är ju perfekt. Det är fantastiskt. Är någon som vill någonting? Oops. Jag har Spindelmannen i mitt sikte. Vet du vad? Jag har dig i en snurra. Smäck. Nej. Okej. Okej, jag... Nej! Jag trodde att det skulle vara faktiskt hinna att dodgea det där. Men det gjorde jag inte. Vad snabbt de var på att skjuta. Det är bra att veta. All right, nästa. Vart tar vi den då? Vi har en där. Där uppe. Jag tror vi tar sticka upp istället. Klonk. Oh, här har vi en sniper. Här uppe har vi en sniper. Åh, hej. Så, klonk. Tar vi dig också. Klonk. Hade ingen aning om vad som hände. Där har vi en... Ja, det är bara dem. Det är bara dem. Så. Tar vi dig. Klonk. Ja, det missar vi det där. Men vi gör så här. Tar och slår dig. Han slår i ryggen. Hej då. Whoops. Oh, där. Lyckades jag. Vänta, vi ska ta och sluta dig. Hej då. Nej, vi tar dig. Whoops. Klonk. Smäck. Okej, okay, vi lämnar dig där. Jag vet inte vad som händer med dig, men vi låter dig vara. Du får Nanna kudde där borta. Whoops. Wow, vad håller jag på med? Spoderman. Jag är alldeles för taggad. Jag kommer faktiskt på, jag har ju en ny förmåga som jag helt och hållet har glömt bort. Jag har en förmåga som jag helt och hållet glömt bort och det är min pryl. Sen har jag fått den här fjärrmina. Men den här, svart hål. Skapa ett svart hål som drar till sig fiender och slår en kuld om, vilket lämnar dem öppna för giftattacker. Det är någonting som man måste ta och göra. Vi måste ta och fixa det svarta hålet. Så, bort med fåglarna. Bort med fåglarna. Du är säker om jag gör så här. Då blir jag supersäker om jag gör så.
Jag tror att vi tar och sticker upp här. Nej, inte där. Inte där. Där. Där, där, där. Ah, så missade jag. Det var inte... Whoops! Klonk. Det var taskigt. Om du ska vara taskig, då ska jag vara taskig tillbaka. Det är en sak som är säker. Det kan jag... Oj, oj, oj. Här har vi de här supersnubbarna. Som har vapnena. De är inte att leka med. Se dem nu. Nej, nu är de lite mer matcher. De är lite lugnare. Jag skulle vilja samla ihop dem hit. Hallå, här är jag. Nu. Klonk. Det hade varit så nice om jag hade fått tag i alla. Ja, oh, just det, minan. Jag glömde minan. Vart har vi minan? Vem är det som vill någonting? Whoops. Ska du få en sån? Nej, vänta. Jag måste ta och aktivera minan. Där, svart hål. Svart hål var det. Okej, okay, avsluta det får du. Klock. Oh my god. Allting är bara så sjukt nice. Galet, galet nice. Jag är klar nu. Smashy, smashy. Så, ska vi ta oss ner i hålet. Giftkrossa. 1, 2 och 3. Så sjukt nice. Oh, det här känns lite bossfight mode. Eller? Maybe there's a staircase. Nej, okej, okay, kanske inte. Jag var helt... Eller, jag var inte helt säker på att... Oh. Jag var inte helt säker på att det skulle bli en bossfight, men jag var taggad på en bossfight. Yo, Finn. Not only did I lie about joining your club, but I'm also the guy trying to stop you. Okay, yeah. We can work on the delivery. Dun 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 dun. Spider-Man. Spider-Man. Giant armored silo looks promising. Det är ingen här. Det här känns ju lurigt. Det kommer ju garanterat vara någon här. Hallå. Ha, titta där är ström. Eller vi ska fixa ström. Den, nähä. Okej, okay. Jag måste kolla här först. Måste undersöka här först. Vad är lösnordet? Yeah. Finn's going full supervillain layer here. Are you seeing this giant armored container thing? Totally not suspicious. I think the new form's in there. Det där ser ut som att det kan vara en new form. Det läcker saker. Container's got cables running away from it. No wonder. Okej. Så, tar vi den. Dit. Can't make a direct connection. Maybe you could use that relay node to run a daisy chain. Här har vi också någonting. Oh, titta här, vad är det här? Massa vapen. A new mask? Shield? Wow. As soon as I find a way around the underground's weapons. Massa coola saker. Massvis med häftiga grejer. I like it. I like it. Så, då har vi fixat den där. Och vad mer? Här kan vi också kolla saker. Vad har vi här? Vad har vi här? Rick's invention. Daily Bugle. Mr. Roxon. Ja. Nej, videokamera grejer. Den där ska jag också fixa. Klonk. Vad har vi? Vänta, vad har vi? Vad har vi här? Let's make a pros and cons list. Prod. She's your best friend. Besides me. Con, she's a tinkerer. Pro, talking to her is easier than sneaking around behind her. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med den, men den ska göras. Den ska användas på något vis. Vad har vi här då? Maybe if she knows it's you she's fighting, she'll rethink the whole tinkerer thing. Maybe you're right. Vad är den där konsolerna för någonting? Varför kan jag inte interagera med dem? I want to hitta kraftkällorna. Okay, jag måste hitta kraftkällorna först kanske.
D&D. Här har vi någonting. Aha. Okej. Okay. Jag förstår. Jag ska göra någonting med den där. Så. Sådär. Nu är den levelated. Här har vi också grejer. Coolt. Feeding rocks on bad intel so they don't get close to her or the new foreman. She's good. Finn är smart, Finn är smart. Det är hon faktiskt, hon är riktigt smart. Halleluja, vad smart hon är. Den noden till vad? Till den. Ska det vara så? Nej, det kan inte vara så. Jo, det ska det visst vara. Jag ska dra den hit, sådär. Jag har dragit den hit. Det var två. Den är ju nere i marken. Ah, det ska vi göra så här. Klunk. Vad har vi här då? Okili dokili, då har vi fixat det. Nu är det bara den sista här som ska kopplas in, förmodar jag. Antar det. Eller? Nej. Den är connected. Är det den här som är... Men ger den här någon ström? Det gör den inte. Vad ska jag skjuta den här på då? Nej. Vad har jag missat? Jag har missat någon. Den är igång. Det är tydligt. Och den är igång. Det är också tydligt. Cables are important. Probably worth following. Hitta kraftkällorna och koppla dem. Men jag har ju kopplat kraftkällorna. Vilken kraftkälla är... Den där har ju för sig inte kopplat. Men var ska den kopplas till? Finns någonting här uppe? Ah, vänta nu. Det är jag som är... Herregud, det är jag som är väng. Nej, men den är ju där. Ah, ska jag koppla... Kan jag koppla den dit? Så. Kan jag koppla den till den här? Nej, det kan jag inte. Jag kan inte koppla den dit. Ah, men däremot så borde jag kunna koppla den här till... Till... Den. Nähä. Kan jag inte göra det? Kan jag slå bort den här? Nej, det kan jag inte göra. Det här var ju konstigt. Varför kan jag inte koppla dem två? Oh my god. Jag har ju en kraftkälla, men vilken nod ska den dra sig till? Vilken nod? Vänta nu. Den är där. Den är okej. Den går hela vägen. Det är lugnt. Ah! Den här. Fel knapp. Så. Oh my god. Jag är korkad. Jag är så otroligt osmart. Jesus. Det där är vi med ursäkt för. Herregud. Så korkad. Ja, men nu har jag åtminstone lyckats med någonting. Vad gör man med de här? Jag vill veta. Vad gör du? Jag kan inte göra någonting med de där. Okej, det kommer säkert komma. Spudderman. Gör någonting. All right, what are you up to, Finn? Jag hoppas nästan att det skulle sitta någon där inne. Finn's pumping energy into the new form, making it unstable like my venom did, which exploded the bridge. So what? Does she want to? Varför vill hon spränga för?
theater. Roxxon Plaza. Oh my god. What? That's how could she? Hon ska spränga hela Roxxon. So there be no casualties. But I can't let her do this. Kan det vara en Tinker som kommer nu? Eller? I'm taking a new form. Men du, Miles, det där är ju inte bra att ha. Alla blir ju sjuka av det där. I need to get the new form. After I deal with our glow stick army. All right. What if Finn's right? And this is the best way to beat Roxxon. Finn's not just talking about throwing a rock through a window. Jag vill se om du är säker. Du är säker. Any part of her plan goes wrong, people will get hurt. I can't let her take that chance. You're right. Let's get that new form out of here. Så, tar vi den. Tar vi det också? Hörru, kom hit. Nej, det var inte tillräckligt långt ifrån. Eller det var inte tillräckligt nära, menar. Jag var för långt ifrån. Men inte tillräckligt nära. Osäker. Jag tror att vi tar och låter er glo ditåt. Nej, då vill inte du komma. Varför är du osäker? För vem är det som glo på dig? Det var konstigt. Oh. Hur många är det som är kvar? Det är ganska många. Jag vill ju ta och kasta in ett svart hål i en klunga. Det hade varit nice. Kan vi göra sådär? Så. Ta och titta ditåt då. Kan jag skjuta på den där? Det kan jag göra. Så. Klart. Osäker? Säker? Hej! Kardonk! Det är jag som är Alvedone. Åh, Hulkenhänderna skulle jag vilja plocka också. Kanske skulle kunna ta Hulkenhänderna. Vänta, nej, osäker. Vart är den osäker? Vart har vi Hulkenhänderna? Försvann han? Ah, det är en fegisen. Han vet nog allt vad jag är ute efter. Du är osäker. Hur kan du vara osäker? Det är rent orimligt. Där har vi någon. Du är ganska själv. Nej, du är inte alls själv. Där har vi någon som verkligen vill någonting. Så. Bra. En till vinst för Spider-Man. Så, tar vi dig. Bra. Vänta, vart kan vi åka upp? Där kan vi åka upp. Och du är... Ja, det var osäkert. Ah, tusan. Nu gjorde jag en boo-boo. Eller, gjorde jag verkligen det? Ja, det gjorde jag. Whoops! Nej. Ajajaj. Wow, nu vart det mycket fight här. Vänta, vem är det jag slåss med egentligen? Vänta, ta den här. Klonk. Och sen missar vi allting. Ajaj. Den där är inte nice. Jag ville verkligen få bort de här som har vapnen där. Den där ska jag ta. Den ska jag ta. Nej, då missar vi den. Klonk. Fick några i alla fall. Ändå helt okej. Helt okej. Så, ner med dig. Just det. Svarta hålet. Svart hål. Blutt. Oh, den där ska man ju faktiskt göra. Man använder svart hål. Och sen så kör man en liten chock. Whoops. Aj. Klonk. Ah, så missade den där. Tusan. Så. Klonk. Så, var alla? Var det alles? Even Spider-Man's not ready for this. Bubba-klubban! Yes! Vänta, L1. Gift, okej. Okay. Giftslå. Det har vi gjort. All right. Webs!
Jesus, det var närögat. Men du, här är en avslutare. Kolla, får vi inte en till avslutare kanske? Nej, bara en. Wow, wow. Nice. Så sjukt nice. Klonk. Nej, det var han nere. Åh, bubben, jag trodde han skulle hänga kvar mycket, mycket längre. Jag trodde han var lite grann som en liten boss. Men han var ju bara en vanlig plutt. Bubben, vanlig plutt. Wow, det har varit jättemörkt, herregud. Jesus, hej på det. Avsluta det, ja tack. Lurad. Okej, nu för den nya formen. Finn borde komma nu. Jep, där kommer han. Spider-Man kan ju inte riktigt slåss mot Finn. Så att han vet vem hon är. Hon vet inte vem han är. Jänk. Nej men vänta. Vad håller han på med? Ta new formet nu. Hon är alla vapen. Wow. Wow. I just want to talk. Okay. Finn, Tinkerer, stop. So you can steal my new form? Not a chance in hell. Nice. Hey Genki, ran into Finn. What's happening? Kolla hur vad snabb hon är. Det är helt galet. Vad skjuter en raket mot mig också? Step 2. I'll get back to you. Okay. En sprint. Plutt. Hon är galen. Hon har blivit helt skvatt galen. Whoops, det missade vi. Yes. Alltså hon är ju otroligt snabb, kvicktänkt och smidig. Coola grejer. Riktigt coola grejer. It is not going well. Where are you? I don't know. I'm dodging explosions. I need a new strategy. I'm gonna do what you said. Whoops. Tell her the truth? Whoops. Fel håll. As soon as I catch her. Tinkerer, I gotta tell you something. Slow down. Oh my god. Oh my god. Stupid? You wanna hear this. I promise. Åh, oh, nu känns det som att nu kan det bli fight. Whoops. Nej, vi ska verkligen åka runt hela Manhattan. Överallt. Plutt. Nej, jag höll på att missa den. Okej. Nice, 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 nice. Kom igen, Miles. Hoppas att skeppet klarar sig. Men bryr sig om skeppet? Vi har ju en galning, en maniac som springer runt i staden. Alltså vilken jakt, vilken makalös jakt. Det hade... Okej, nu kommer det komma grejer. Whoop! Whoop. Okej, den åkte jag rakt... Varför springer jag rakt in i sakerna? Jag förstår inte vad jag håller på med. Whoops! My god, vilken smäll. Okej, är det nu Finn säger att han är han? Nej, Miles menar. Alltså det svärdet är så gott. Give me one good reason not to end you. Jag är din bästa vän, Miles. Han gör det. Han gör det. What? Can we just... You two on the roof! Freeze! De är borta. Alltså han kan inte hålla en hemlighet. Han kan inte hålla en hemlighet överhuvudtaget. Miles, vad gör du? That could have gone better. Snabb skridskor. Trophy vinner. Or three. Jag kan säga, hade man själv... Hey, how'd it go with Finn? Ny nivå. Not great. You still at my place? I'm actually at home. My parents get back next week, so I thought it clean. But I could come back.
Nah, it's okay. I'll call you later. Sjukt nice. Hade man själv åkt på en sån där smäll, då hade man brutit alla revben, inte bara ett eller tre. I need some advice. About what exactly? Just everything. Are you free? Åh, vi ska fara till Prowler. Thanks, man. Talk to you soon. I have no idea where Finn is or the new form. Guess I should kill some time till Uncle Aaron's free. Okej. Har vi fått några fler brott? Det var stöld. Den skulle vi kunna göra. Den är ogjord. Den är 700 meter bort. Jag har faktiskt tid att göra det. Det har jag faktiskt. Men vi måste bara kolla en liten sak här. Dräkter. Det borde finnas en ny dräkt. Det är som att det är level 12. Jag har ett tillfärdigt speng som jag också ska använda. Det går att köpa den här. Smiles Morales 2099-dräkten. Jag gillar hur de har... Det är väldigt stor fokus på huvan. Det är riktigt nice. Ja, den här dräkten, den ska ju köpas givetvis. Men vi ska köpa den i nästa avsnitt. Det är en dräkt per avsnitt. Så, Braxton. En dräkt per avsnitt. Då ska vi börja nästa avsnitt med att köpa den. Men det vi ska göra nu, det är att vi ska ta oss till varuhus eller varuställden. Okay. Jag vill störtrika lite grann. Så, vi tar den här. Så, klonk. Nej, Miles. Nu får du skärpa det. Så. Och så... fritt fall! Det går snabbt att ta sig dit. Undrar vad det är för... vad det är för challenge-grejer man ska göra vid den här då. Om det är... Där är det. Inte lika nära som jag trodde. Whoops. Vänta, det är här nere. Okej. Okay. Då kan vi krypa. Väggutslagning. Ja, det gör vi. Vänta. Perfekta väjningar, 30 träffar kombo. Okej, okay, då kör vi. Träffars combo. Vart har vi fler? Nej, men vart har vi fler snubbar? Okej, okay, jag tror vi får göra lite väjningar först då. Nej. Där är vi en. Två. Okej, okay, kom igen då. Nej, det var fel. Det var fel. Det måste vara en perfekt väjning. Där är en perfekt väjning. Så. Perfekt väjning. En till. Så, nu. What? Vad är jag för långsam? Skämtar du med mig? Men jag skulle ju... Oh my god. Why? Var du stöd? Jag tror att de har kallat på sina vänner. Okej, okay, ska vi ta... Dodge då? Yes. Ah, okej, okay, det är en som står där. De måste vi ta alltså. Då är jag med. Aha, det är de som försöker ta sig till dörren. Det är de som är farliga. Det är de vi måste ta. Whoops. Nej, nu vart jag av med min kombo. Vad tusan. Där måste jag ta bort. Whoops. Whoops, whoops. Nähä, nähä, nähä. Då är jag med på vad som ska göras. Så fort det är någon pelion som är i närheten av dörren, då måste man ju... Oh my god, jag får inte upp min kombo. Varför får jag inte upp min kombo för? Det är helt orimligt. Jag får inte upp min kombo. Ingen kombo och ingen väjning. Vad är det här? Det gick ju så bra tidigare. Där fick jag en väjning. Okej, okay. Då har vi fixat dig. Nej, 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 nej! Där, man ser en liten mätare.
23. 25. Åh, så blir jag av med kombon. Skämtar du med mig? Du måste skämta med mig. Okej, jag ska åtminstone få... Jag ska åtminstone få väjningarna. Jag ska ha väjningarna. Jag ska ha väjningarna. Nej men, hallå, du skjuter, skjuter på mig. Så. Ja, det var taskigt. Ingen kombo. Men en avslutar i alla fall. 30 träffar i en kombo. Jesus. Ja, det var taskigt tycker jag. Mycket, mycket taskigt. Där kan du ligga och vila. Oh my god. Ah, ja, det är helt fantastiskt. Det är verkligen total failure på den där. Jag missade ju att jag ska ju ta och vakta. Vakta min vän. Min vän lastbilschauffören. Vad heter du? Du ser ut att heta... Lenny. Han heter Lenny. Lenny. Lenny lastbilschauffören. Hej! High five kanske? Hur gjorde man high five? Jag vill göra high five. Hur gjorde man high five? Du vill göra en high five? Oh my god. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad man gjorde. Vänta, var det? Vänta. Hur gjorde man high five? Det är inte en high five. Ah, jag kommer faktiskt inte ihåg. Ah, ja, hur som helst, vi får helt enkelt avsluta äventyret här. I nästa del så ska vi ta oss till vår kära farbror Prowler. Och det kommer bli riktigt, riktigt nice. Miles har ju försatt sig själv i en riktigt, riktigt knipa. Där han har visat alla sina fiender att han är Spider-Man. Han är inte duktig på att hålla en hemlighet i alla fall. Det är en sak som är säker. Men... är det några fler hemligheter han ska röja eller inte? Det får vi helt enkelt ta i nästa del. Tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp. Skriv en kommentar och se till att så att man prenumererar på kanalen om man inte redan gör det. Givetvis. Kolla in Instagram. Finns länkat här nedanför. Och vad mer? Jo, vi ses i en helt ny video. Till nästa gång. Det är jag som Pattan. Hejdå!